33,22 i matte 2b och matte 2bc. Eller i matte 2a 31,78 och matte 2c 33,04. Undersök om triangeln är likben där hörnen ligger i punkterna. Okej, vi tittar på a då. Vi kallar... Ni ser inte det. Jag kallar den för a, den för b och den för c. Så kallar vi den. Nej, ni ser inte det. Där är en gul. D, A, B. Det är den som vi ska räkna. Så länge hittar vi två. Då är vi klart redan. Det är redan likmän. Som är likadant. Okej, vi tar först A, B. Som är. Deras x är 3 minus 2. I kvadrat adderar det med y, 7 minus 2 i kvadrat. Så får vi roten ur 1 plus 5, 25. Då får vi roten ur 26. 3 minus 2, okej. Så har vi det nästa. Där är en annan. D. AC. Deras är deras x är A fortfarande minus 8, C är det adderade med deras y som är 7 minus 4 i kvadrat bägge två. Jag glömde det igen. Så får jag 5 i kvadrat. Adderar det med 3 i kvadrat. Så har jag 25. Nej, det är inte det här. 25 plus 9. 34. Skriver jag. 25 plus 9 är 34. Ja, men vi får se. Den nästa. Vilken penna ska vi ta? Blågrön kan vi ta den här gången. D. Vad blir det då? BC istället. BC. Deras x. Vi får b. Det är 2. Minus 8. I kvadrat adderar det med. Deras y, 2 minus 4 i kvadrat. Så har vi roten ur. Negativ 4 är negativ 6 och det är 36. Adderar med. Det här är inte likmen. Vi kan inte hitta någonting. 2, 4. Då har vi 40. Den är inte likmen. Vi får se vad boken säger. Nej, boken säger att den är inte likmen. Jag hoppas att ni ser roten ur 40 här nära. Men ni ser 36 plus 4 i alla fall. Okej, ska vi ta om vi kan ta den nästa också här i den här sidan. Jo, det kan vi väl. Okej, om det här är fortfarande A, B, C. Då gör vi exakt samma. Då har vi en rosa där. D, A, B. Deras x först. A, B. Negativ 5 minus 1 i kvadrat. Adderar med. Negativ 1 minus 3 i kvadrat. Så har vi roten ur. Negativ 6 i kvadrat, det är 36. Adderar med negativ 4 i kvadrat, 60. Så har vi 16. 52. Roten ur 52. D. Här tar vi en annan penna. Gul tar vi.
Så har vi D, AC. Rutan ur. Där är x först. Negativ 5. Negativ 5 minus 2. I kvadrat. Adderade man. Där är y. Negativ 1. Minus negativ 5. Parentes i kvadrat. Negativ 7 är 49. Adderade med. Negativ 6, nej. Det blir här. Negativ 1 plus 5 blir det ju. I kvadrat. Så blir det 16. Så 49 plus 16. Så får vi 50, 63. 65. Det är för långt. 65. Vi tittar på nästa. Tar vi en blå där. D, B, C. Där är x först. Jag hoppas att jag har inte gjort fel nu då. B och C. 1 minus 2. I kvadrat adderade med. Där är y. Så 3 minus negativ 5. I parentes. I kvadrat. Så har vi negativ 1 i kvadrat. Så har vi 1. Adderar man. Åtta. Så har vi 3 plus 5 är 8. Så har vi 64. Så har vi ruten ur 65. Ja, det var. D och C är lika med D, B, C. Då är de likmen. Då är den likben triangeln. Vi har hittat två sidor som är lika långa.